Nu har vi landat i vardagen igen, i vår villavagn efter en lång resa till Sicilien. Nu får ni vara med i det som händer när vi inte är ute på rull. Det blir lite annorlunda freedom living, men lika fullt av liv. Vi hoppas att ni vill vara med även nu i det som kommer. Ja, nu är vi på rullen lite grann här och fixar lite ärenden. Måndag idag och nu är de mesta ställena öppna. Vi kör ner på Varvsgatan här i Kungshamn. Här ska något heta som heter butiken Springet. Vi ska se om vi kan lämna våra 4 säckar med kläder där. Jag googlade lite grann på återvinningsplatser för kläder här och det var inte så mycket att välja på. Vi har lämnat allt i Ljungskile har vi gjort när vi åkt från mellan Göteborg och Kungshamn då. Måste vara vita byggnader, va? Ser så ut. Ja, där är det. Butiken Springet. Där, ja. Ladan där är det. Gå bort och fråga om de inte tar emot kläder. Vi ställer oss här bara. Jag går bort och frågar så bär jag bort det sen. Ja, de blir så glada så. 4 säckar med kläder fick de av oss nu. Och det finns en butik Springet där med smått och fått stod det på den. Så där bredvid står en skylt klädbutik. Ska vi alla kläder här ute? Nej. Köpa våra egna tillbaka igen? Nej. Nej, det gör vi inte. Ja. Nu tar vi nästa affär och det var Bertils järn var det. Dit åker vi nu. Titta till lite grann. Vi behöver lite saker där med. Här har vi varit förr, va? Vi var på att köra fel där så jag kommer inte riktigt ihåg det, va? Men sen såg en skylt där. Var Bertils järn ligger. Det ska ligga här nere. De hade den mitt i centrum förut men det var för litet. Här har vi ligger, va? Ja, det ligger på vänster sida där. Bertils järn. Vi behöver lite ingredienser till en termacell. Om de nu har det, det borde de ha, det är ganska stor gärna för detta. Ställa mig bara så här så får de... Ja, vad ska jag göra då? Det var inte stora platser här då. Så jag måste ta 2 platser, det struntar jag i. Och att det står så. Jag måste... Väggen kommer ju där. Jag ställer mig så kommer jag snabbt ut sen. Lätt ut. Så, då går vi in. Ja, Bertils järn hade ingenting, hade de inte. Men de hade sånt här tändargas. Då ska jag ha en ampull har vi upp till våran termacell så får jag öppna den då och fylla den då. Ta väck plomberingen på den. Och sen behöver vi faktiskt köpa 4 stycken ampuller för en sån här ampull räcker i 4 timmar gasen då. Vi behöver köpa reserv då så lite kuddar och sånt där också. Jag ringde till Carl Hedins bygghandel här i Kungshamn, de har inte det. Jag ringde till Beijer i Bovallstrand, de har inte det. Jula är det närmsta som finns vad jag tror i alla fall, det ligger torp och det är 5 mil dit och jag kollar på nätet där det kostade 300 spänn för ett 4-pack och 12 kuddar i 48 timmars myggskydd för 300 spänn då. Kuddarna får man köpa vilket fall som helst då, men just de där ampullerna, de ska jag klippa väck plomberingen på något sätt och sen ska jag fylla med den här flaskan då, varje gång det tar slut då. Det får vi göra. Då tar vi Jula någon annan dag, det gör vi inte idag. Så tar vi nästa ställe och det är apoteket. Ja. Ja, nu är vi här vid apoteket och jag har fått
jag ska få en annan tablett som jag inte mår så dåligt utav. Nej, det är ackorden du ska ha nu. Jag mår fruktansvärt dåligt. Ja. Faktiskt. Grejen var den att läkaren skrev ut teva till dig på Uddevalla först. Och de hämtade vi ut då i oktober där då, någon gång. Så gick du på dem i några veckor där och så där de mådde görpyton, alltså 3-4 veckor. Sen fick du ackord, vi bytte till ackord då. Vi hämtade ut den istället. Och sen gick det på dem, de var mycket bättre på dem. Men döma som vi var så hämtade vi inte ut ett paket till. Nej. När ackorden tog slut på resan så var vi tvungna att gå över till teva igen och då började må dåligt direkt. Mm. Så att nu har vi fått ett recept här i alla fall på apoteket så vi ska hämta ackord. Som läkaren har skrivit ut. Ja, precis. Så nu ska du förhoppningsvis må lite bättre igen. Ja. Det är ett jädra dilemma det här med cancertabletter. De inte bara mår bra. Mår illa hela tiden, det är inte roligt. Och så ont i lederna nu. Ja, men det blir nog bra det här. Ja. Vi går in och hämtar medicinen nu. Ja, nu har du fått vara med om vårt liv. Ja. Det är så här det kan fungera. Ja, det funkar ungefär så här när vi är hemma. Ja. Det är mycket ärenden och sånt där och småhandel och sånt där. Och låter livet bara rulla på. Ja. Vi har en massa kläder hemma som vi har sagt tidigare och det är sånt vi har hållit på med då. Då har vi svängt det i alla fall och massa annan småprytter har vi också rensat. Massa tomma schampoflaskor och allt möjligt. Ja. För rensa till toaletter med allt som är slattar och sånt där har vi blandat lite grann. Det spelar väl ingen roll om det stod gliss eller en palmolive på paketen, va? Det gör ingenting. Bara blanda lite grann. Ja, men nu åker vi hem till villavagnen igen och Kissy är inte med på den här turen. Nej, hon stack och gömde sig när vi skulle få Ja, hon brukar göra när vi öppnar dörren och ropar på henne. Hon vet att det är något som är på gång nu. Hon vill inte åka husbil just nu. Hon tycker det är mycket roligare att springa i villavagnen och så gå ut i koppel med oss. Hon gömmer sig alltid under sängen. Hon har en håla där hon sticker. Det är en filt där under eller en täcke då. Hon är så kvick, vet du. Ja, smart katt. Ja. Så får vi se vad som händer här framöver. Mm. Och ni hänger med. Jajamän, det gör ni, va? Ännu en ny dag i vårt liv. Att vakna till stillheten, känna den friska luften och höra naturens lugna viskningar. Här på Örnefjordens camping i Bohuslän hittar vi ro och frihet. Välkomna att hänga med oss i vår vardag. En vardag som aldrig är den andra lik. Nu är ödets dag här. Besiktning. Japp. Ja, vi hoppas att det går bra som det brukar göra för oss. Ja, Men skulle de hitta något så gör det nu och inte nästa år för vi har fortfarande garanti på bilen. det har vi, ja. Ja, vi har 2 års garanti. LB ska ställa mig på lastbil och jag ställer mig till längre bort för att komma en bil till här som ska in. För vi har inte tid för den om en halvtimme. Men det har vi inte. Nej, Då är vi i tid. ja precis. Nej, jag går in och anmäler mig där borta vid datan. Ja, en brandbil där inne som håller på att besiktas. Ja, de ska också besiktas. Ja. Ser roligt ut. Ja, men jag går och anmäler mig där borta vid incheckningen. Ja. Ja, nu blir det ödet här. Här inne får vi tyvärr inte filma så vi får se resultatet efteråt sen. Jag har frågat en annan gång. Jag får tyvärr inte filma här inne. Det är en arbetsplats. Det är samma gubbe som sist. Så, nu går vi ut. Kaffeautomaten. Det får man ta, vet du, när man är här. Sveriges dyraste kaffe. 1300 spänn eller 1200 spänn. 2 koppar. Japp, då var besiktningen klar och den gick igenom igen. 1239 kostade i riksdaler besikta en tung husbil. Har man en husbil som är över 3,5 ton så måste den besiktas varje år. Ända från det att den är helt ny då. Jag har för mig att den är under 3,5 ton så är det
3 år till första och sen 2 år till nästa igen. Och så är det 2 besiktningar på 5 år. Det är vad jag tror i alla fall. Och längst jag hade en personbil nu så jag kommer inte riktigt ihåg det. Men ni vet ju det i alla fall nu. Och sen köpte vi sånt här bidrag där inne också. Här heter den. Den är till för Friends. Det är en liten pin här då. Med 3 bokstäver. Det började med ett litet hej. Tänk att ett litet ord på 3 bokstäver kan bryta utanförskap. Så det blev det för Sara Dambe som startade Friends 97. Tack för att du har köpt ett litet hej. Med ditt stöd kan vi utbilda fler och arbeta med mobbning i förskolor, skolor och idrottsföreningar. När du bär denna pin visar du att du är med i kampen. Tillsammans kan vi stoppa mobbning. Så att Bilprovningen säljer de här så vi köper den här nu då. Och han sa där inne att Svenska Bilprovningen bidrog till 600 000 kronor på ett år har de gjort. Rätt tips. Nu åker vi hem till Kissy. Ja, vi firar att besiktning igenom utan anmärkningar. Med lite skaldjur och sånt. Det var billiga räkor de hade. Ja. Färska räkor, 119 kronor kilot. Men de är lite små i storlekarna. Ja, men de hade större också. Ja, det hade de ju. Det var dubbla priset då. Sen köpte vi lite kräftor och lite krabbklor och sånt där. Så att vi ska njuta lite grann av en lillördag. Ja. Onsdag kväll. Det ska vi göra. Och imorgon så drar vi igång igen med vårt jobb här. Ja, vi ska... Nu är bilen besiktad så nu kan vi städa ur den helt och tvätta den på utsidan och fylla den. Ja. För vår framtida resa. Ja. Det gör vi. Ja. Och sen är det ju många som har frågat våra kostnader på vår utlandsresa till Sicilien. Vår övervintringsresan kostade. Men det är ju fruktansvärt olika. Ja, det är det. Det beror på helt och hållet hur man lever. Åker man betalvägar, gratisvägar, vilka färger man tar. Hur man lever där nere helt enkelt. Går man på restaurang varje dag kan du bränna 40-50 papp i månaden om du vill. Ja. Det kan man lätt göra. Ja. Men handlar man på lågprisaffärer och grejer och tillagar sin mat själv så blir det billigare då va. Mm. Och står man på gratisplatser eller ställplatser eller campingar. Det finns ju lyxcampingar där nere med som är öppet. Ja, det finns det. Ja, som Pompeji var lite dyrare och 31 euro natten då va. Står man på en sån i 6 månader så blir det dyrt. Det blir det ju helt klart. Men ofta så har man ju rabatt då när man står längre tid än 2 veckor och en månad sådär. Så har man ju rabatt då. Men vi ska försöka få ihop det i alla fall det som vi la ut på våra resa och det kommer här när vi har räknat ihop det. Vi har inte gjort det riktigt, vi har lite grann kvar på den och vi ska räkna på det imorgon då, tänkte vi. Lite granna. Men nu börjar jag bli hungrig. Ja. Också. Du också? Ja. Ja. Japp. Det får bli lite skaldjur här nu. Så syns vi snart igen. Det gör vi. Hallå, hallå! Hej, hej! Ja, egentligen var tanken att vi skulle titta där ute på altanen va? Men det är riktigt kylig väder idag. Ja, det är det. Ja, och mulet så det är ingen höjda att sitta där ute. Har vi stått och vibrerat som asplöv där ute. Sitter inne hos oss istället, gör vi. Ja, i värmen. I värmen, ja. Ja. I soffan här och katten ligger i våran säng och snarkar. Hon hörs ända hit ut, hör jag. Ja. Ja, gjorde lite cappuccino här till oss, gjorde vi.
Vi köpte mjölkskummare här också så att den är kanonprodukt är det. Den finns i vår Amazon-shop. Vi köpte den där. Ja. Så klicka på länkarna så finns den där. Den var inte dyr heller och det har vi alltid önskat oss att ingen sån här visp man stoppar i bara utan en riktig mjölkskummare och den ska inte med på våra resor. Nej, det ska den. Nej, vi har den här i villavagnen. Det här vi lyxar till lite extra då. Ja, vi tänkte dra lite grann om kostnader på våra resa. Det är väldigt individuellt. Men detta är vad vi har kommit fram till på våra resa. Och det var lika intressant för oss att veta hur mycket vi hade bränt. Det var det faktiskt stort tag. Vi har 12 punkter här har vi. Och vi börjar ettan. Diesel. 13 212 kronor. Ja, 13 212 kronor har vi bränt på diesel på resa. Har vi gjort. Det är så mycket att säga om det. Mer än dieselpriserna. Sverige är ju billigast på våra resor. Ja, det är det. Ja. Italien var inte så billigt. Landsvägarna i Tyskland var billigare än motorvägarna kan vi också säga. Det skiljer ganska mycket där. Italien var lite grann likadant. Man åkte ju av och tankar man så var det lite billigare. Och Sicilien var faktiskt lika dyrt som där uppe egentligen. Och diesel, det var det. Spanien och Portugal är nog kanske billigare än Sverige fortfarande skulle jag tro. Jag har inte varit där i år nu så att vi vet inte det. Du får gärna skriva det i kommentarerna. Vad är billigast? Soppa mer om man bortser från öststaterna då för det är det jättebilligt då. Det är punkt nummer 2. Broarna. Tur och retur. 1979. Ja, det var våran transport till kontinenten och till Sverige igen då. Vi tog broarna och vi tog Öresundsbron och Stora Bältbron både fram och tillbaka då. Och vi har skaffat det här bissen från Öresundspay.com och den gäller även i Österrike när man har det tilläggsavtalet och även Stora Bältbron. Det är den vi har använt oss av då. Vi har ju fått tips om att det är mycket bättre att ta Rödby-Puttgarden för att det är 15 mil kortare väg då. Visst, det är 15 mil kortare väg. 300 kronor i soppa kanske. Men jag räknar ut här nu att jag tror inte att detta gick på 2000 spänn tur och retur med båda broar. Jag tror inte att det är bara enkel väg över Puttgarden är säkert närmare 1,7, 1,6, 1,8 och sånt. Jag har ingen aning om det. Vi har tagit den vägen många gånger också. Vi har stått i Oldenburg bland annat, älskade stället. Och så har vi handlat i Helikenhafen på hemresa. Och så har vi tagit andra vägar ner också. Vi har tagit Halmstad-Gren och ett tag gjorde vi. Då kostade 2200 kronor med 10% rabatt hos Husbilsklubben och 2 tur och retur. Men det var många år sedan. Vi har tagit den turen ett par gånger har vi gjort. Och en gång tog vi faktiskt, när vi tog Danmark runt, så åkte vi Göteborg, Fredrikshamn över Kristi himmelfärdshelgen för många år sedan. Och på torsdag på Kristi himmelfärdsdagen så kostade enkel väg med våran hobby så var 6,32. Den kostade 3,5 enkel väg, 3 timmar på båt. Det tyckte jag var hutlöst betalt. Så jag kollade på lågpriskalendern där så vi åkte natten innan då, för jag var ju nattmänniska och jobbade i natten då. Så vi åkte på onsdag kväll redan nattbåten där vid 12:30 någonting. Det var på 1100 spänn så att vi sparade ju 2,4 där då. Så Stena Line har ju de här lågprisbiljetterna då på natturerna då, det kan man tänka på. Sen åkte en annan resa också, vi var i Rügen. Då tog vi den här snabbfärjan då, var gick den ifrån? Trelleborg va? Nej, jo. Och Trelleborg ja, till Sassnitz. Den tog vi. Och den gick fort gjorde det. Om man ska till Rügen så är Trelleborg Sassnitz ju bäst då. Det är lite tips om olika färger man kan ta då. Trelleborg Rostock har vi testat, inte Malmö Travemünde heller så de kan inte uttala som någonting. Nu har vi kommit till punkt 3. Österrike, betalning 1300 båda vägarna. Japp, med Öresundspay då. 1300 kronor gick det på. Och vi tog den här mot München då, Rosenheim och München. Vi åkte en liten bit in i Österrike då gjorde vi. Man kan ta en kortare väg då är bara 5 mil. Det är från Innsbruck fram till Innsbruck bara. Sen tar man över bergen där, Alperna då. Till Garmisch-Partenkirchen och den vägen eller Fossen och vilka vägar gick där nu. Den har vi tagit på sommaren har vi gjort. Och nu när vi åkte ner så var vi åkte från Sverige den 6 december. Och jag hade ingen lust att åka den vägen i en vecka senare, alltså strax innan Lucia då. Det var inte så lockande att åka den vägen. Vi vill åka på stora vägar, för det var faktiskt
4 minus i Brennepasset när vi åkte över där. Och i Tyskland var det mycket, mycket stark dimma mot gränsen mot München, eller mot Österrike då. Jag förstod inte hur bilarna vågade köra så fort där på autobahnen. Så jag blev putte på i 60, 50. Vi såg 20 meter framför bilen bara. Och det var minusgrader där också. Var det där vi såg en olycka? Ja, jag tror att det var en olycka också. Ja. En lastbilsolycka. Ja. Så att man såg lite orangea lampor på motgående väg där också då. Så att det var lite lurigt att åka till. Det var spännande. Samtidigt var det att åka till över Brennepasset där. Det blev bara kallare och kallare och kallare. Ja. Det var 0 grader och 2 minus och sådär. Och 3 minus ibland i München, mellan München och gränsen. Och plötsligt var det 7-8 plus. Ja. Då åkte vi neråt och vi var lågland då. Alltså flyttades kanske 500 meter neråt då. Så åkte man uppåt igen så blev minusgrader igen då. Men vi klarade oss helskinnade. Yeah. Gjorde vi. Och så vi kommer till 4. Vägtullar Italien. 1300 kronor. Ja, det stämmer bra. Det är lika mycket som Österrike då, tur och retur. Det var likadant i Italien där, tur och retur. Man kan säga runda slänga så här att vi åkte betalväg ner från Brenne till Ala och sen till Verona, det här hållet då. Vi tänkte välja smitvägarna eller gratisvägarna från Ala och neråt då. Men det var ju ombyggnation och grejer. Vi skickas över till andra sidan. Det var sån krokiga vägar va, så att jag var lite sån där, vad ska vi ta vägen nu? Vi väljer betalvägar så vi åkte på första bästa påfarten på motorvägen mot Verona då. Och det kostade många euro, det var 8 euro eller var det något sånt, eller jag kommer inte ihåg riktigt. Ja. Det var jättebilligt i alla fall att åka den lilla biten till Verona då. Och sen har vi faktiskt, vi ställer på betalvägarna gjorde vi. Där. Men det var inte så mycket betalvägar åt det hållet. När vi kom mot kusten där. Nej. Vi åkte på fina motorvägar neråt hela tiden. Ja, jättefina. Ja. Och sen korsade vi Italien där då. Till andra sidan då. Det var inte heller betalvägar. Och sen sista biten ifrån Sapri. Tror jag det var. Till San Giovanna. Där färjan gick ifrån till Messina då. Det var inte heller betalväg och kanonväg. Vi kom till Sicilien, Messina. Efter Messina på motorvägen efter några kilometer så kom det en betalväg då igen då. Och där är nog betalväg att rekommendera om man har bråttom för att det var riktigt tunnlar och sådär och väldigt krokig motorväg och den vägen där nere såg inte heller så. Det var väldigt vacker var det va, men det har tagit tid att ta den från Messina ner till Catania. Och sen på Sicilien så var det bara betalväg mellan Messina och Catania då. En liten summa vi betalade, det var inte många euro. Det var det 5 euro eller något sånt vi betalade, 6 euro. Det var jättebilligt var det, den lilla biten vi åkte där. Och sen till Catania så försvann de här, när man körde om motorvägen på de här viadukterna då, där var ju båsarna kvar va, men bommarna var uppe, allihopa, allt var nedsläckt. Så jag vet inte om de har lagt ner betalvägarna på Sicilien helt och hållet. Men det var kanonväg ner till Pozzallo från Messina var det, hela vägen. Passera Siracusa där och allt det här, alltså det var så plant och fint va, så att det var kanonasfalt också var det. Så att det valde vi i alla fall. Färjan till Sicilien 1082 kronor. Tur och retur. Ja, vi tänkte bara köpa en enkelbiljett först då. För vi tänkte att om man tar returbiljett måste man välja datum då va? Men det behöver man inte göra. Han som jobbade där vinkade fram oss så att han sa ta returbiljett också samtidigt för att det var billigare då. Och vi tjänade flera hundralappar på det gjorde vi. Han fick en euro för kaffet så han kan jag få en euro för service så jag hjälpte med billigare biljett. Jag gav han en euro han killen där. Han var nöjd och glad så han fick en euro av oss då. Men det finns andra vägar till Sicilien. Finns det ju. Man behöver inte åka hela långa Italien ner om inte man har tid då. Man kan ta båtar från hela kusten där egentligen norra Italien. Genoa, Pisa, Livorno. Många ställen där som går färger va. Så gå in på direktfärg så kolla det va. Och den resan tar i alla fall ett dygn. 22 timmar, 24 timmar någonting. Vi hade ett tyskt par som bodde bredvid oss i Naxos då. Och de hade tagit färjan då från där uppifrån då. Jag tror att det var Bari man tagit ifrån, jag tror det. De var 22-24 timmar på färjan. De hade en plåtis, eller så här,
mindre plåtis med upphöjbart tak då, så att man kunde sova 2 där uppe då. Och de betalade 500 euro tur och retur då, så man kan ju räkna då var hytt och mat och sånt inräknat då för 4 personer då. Så man kan ju räkna på vilken man tycker är lämpligast då. Men kommer man på båten i Bari där så vaknar man i Palermo nästa dag. Båten rör sig på natten när man sover. Det är ett bra tips med en båt, är det att man förflyttar sig under sömn. Ja, Då tjänar man lite tid på det, jag gör man i alla fall då. Så att det finns olika varianter. Så finns det även, man kan åka från, man kan komma till Sardinien, så åka ner till Sicilien. Man kan ta Korsika, Sardinien, Sicilien, men då är många färger då, va. Så blir det rasslar på lite grann i pengar också. Men vi tyckte den här vägen var bra, för vi har sett Italien i alla fall där nere lite grann. Upplevt mycket har vi gjort. Ja, det har vi. Och 6:an, gasol. 1750 kronor. Ja. Och där tankar vi faktiskt gasol i Göteborg. Första gången i Bäckebol. För vi skulle vara vi åkte förbi där, vi skulle till Sahlgrenska då. Och vi tankade fullt där, vi gick på 700 spänn någonting då. Och vi tankade bara för att vi skulle vara i Sverige en vecka minst. 5 dagar på Sahlgrenska och sen skulle vi vara en natt i Lomma, sen Tyskland, framför att Tyskland har billigare gasol. Och när vi tankade fullt, för vi vet inte hur mycket gasol det går åt när man frikampar i Göteborg då på vintern, och det var ju 0-gradigt. Och ganska kallt var det ju. Så vår första gasoltank, vi tankade 700, så vi sammanlagt blir 1750. Så ungefär 1000 på vi tankar på vägen då, gasol, har vi gjort. Och om det är lätt att få tag i gasol i Italien. Nej, den diskussionen tar vi inte. Vi har lyckats få varje gång med lite kött då, va. Vi har haft sådana trådar på det på nätet där, och liksom att det är tillåtet att tanka, bara man utvändigt tankning och där, och vi har tagit reda på alla regler, va. Så att det är fordonsgas och inte för husbilar då, till matlagning och sånt då. Den regeln är då. Det är vad vi har hört då, och fått fakta på det också. Ja, så att det är slutdiskuterat den punkten i alla fall. Men åk gärna dit ner till Italien, och man får gasol, man får det. Man får gasol. Ja, söderut är det lättare. Små bensinstationer, de som säljer LPG, de bryr sig inte kanske. De kanske bara rycker på nästa, okej då, säger de då, säger inget till någon eller sånt där, och så får du tanka. De tjänar ju på det så. Så, då är gasolen det. 7:an, campingställplatser. 11 444. Japp, och vi har stått 59 nätter på betalplats av 126 nätter på hela resan. Så det är våran kostnad då. Men man kan faktiskt, man står längre på vissa ställen, va? Eller på de flesta ställen faktiskt så. Står man 2 veckor eller längre, eller 3 månader och längre, så får man rabatt. Det får man. De har en annan taxa då. Och aktiekortet använder jag på denna resan bara i Pompeji då. Det var enda campingen som var aktieansluten som vi stått på då. Vi har bara stått på 3 campingar egentligen. Pozzallo var en camping. Och Pompeji var en camping, och Flintstones park var en camping. De 3 campingar stod vi på. Så att det är relativt billigt att stå där nere ändå, det tycker vi. Det är ganska frifullt att stå på en camping mellan också, man landar lite grann. Det är det ju. Så stör man inte lokalbefolkningen hemma, frikampar och så, va. Men där man får stå, där står man då, va. Som där vi stod på Lido Hotel, och det var bara en vanlig Park for Night-plats, en P-plats. Då fanns inga husbilsskyltar eller någonting, va. Det är risk att det kommer förbudsskyltar där, för att det var riktigt High Chaparral där emellanåt var det. Det var mycket bilar hela tiden vi var där. Vi var där sammanlagt 3 veckor nästan, va? Nej, inte riktigt. 7 dagar och 9 dagar var vi där. 16 dagar stod vi på Lido Hotel då. Men vi älskade istället. Ja, det gjorde vi. Det var fin den här stranden där, och de där vildhundarna var jättegulliga. Ja. Där fick vi faktiskt ro. Där vilade vi upp oss lite grann, gjorde vi. Man hade i alla fall grannar som, man hade ju den tryggheten. Man stod inte själv i ett mörkt rum i skogen någonstans. Så att det var riktigt bra, där var det. Nummer 8. Mataffär. Den dyraste av dem alla. Vi var hungriga. 27 502 kronor. Ja, men där har jag även räknat med vinet vi hade där nere i den här vinbodegan.
Så vi tog med oss hem och ginen bland annat och vad var det mer vi räknade med? Olivoljan. Olivoljan. Och även de ädlare inköpen på hemresan sen från Citypark då. Så allting är inräknat där då från 27 502 kronorna då. Och vi handlade även livsmedel med oss hem från Sicilien, gjorde vi. Ja, det gjorde vi. Inte bara olivolja och sånt där. Vi handlade ju ris, det var billigt som attan där nere. Pastan kostade mycket. Vad kostar pasta? 4 spänn för ett kilo eller 5 kilo. Ja. Mellan 4 och 7 kronor för 1 kilo spaghetti till exempel. Så det handlade vi med oss hem några paket också. Ris köpte vi 3-4 paket. Krossade tomater kostar ingenting där nere i burk. Och det är riktigt goda tomater. Små burkar, jättesmå. Lagom till någonting man ska ha på en pizza. Sånt där. Det är alltså ingen som halvburk. Det är bara 175 eller 200 gram någonting. Och jättegott är det. Det är kvalitet på dem. Och så vet du hur mycket apelsiner vi gjort på resan. Röda apelsiner vi har köpt varenda gång vi har tagit till affären. Har de röda apelsiner va? Ja, det har vi ätit till frukost varje dag. Och ibland tar man bara delar den och äter va. Det var riktigt gott var det. Ja, så att matkontot var 27 502 så att då har vi handlat då. Men egentligen är det så farligt tycker jag. 9. Restaurangbesök. 3100 kronor. Ja, och det var väldigt billigt. Ja, faktiskt. Hälften av det brände vi i Naxos. På den här, vad heter den? Siri. Jag kommer inte ihåg det. Ja. Något sånt hette den restaurangen i Naxos där med några unga killar som ägde den då. En broder och en annan broder som ägde den då. En bror var chef och den andra brodern. En var anställd och var chef. Ja, men det var det. Det är alltså inte mycket vi har bränt på mat ute. Har vi inte gjort. Man kan tillägga det här i mataffärerna så har vi handlat mycket lyx också. Vi har alltid handlat vid charken om man har haft en chark. Till exempel oliver, ostar, prosciutto heter det, säger så de till mig. Då sa jag prosciutto, crudo. Prosciutto sa han till mig där bakom. Okej, och sen har vi handlat, vad var det mer? Mozzarella, fyllda paprikor, sådana här små paprikor, fyllda med fetaost och sådana grejer. Och så färdiggrillad kyckling har vi handlat, och vegetariskt till dig. Olika röror har vi handlat. Så vi har handlat mycket sådana här från charken då, som är färdiglagat då. Det är betydligt billigare på restaurang och det är ett tips jag kan ge till er som åker dit ner va. Det är inte bara att sätta på restaurang varje dag utan köp med er god mat från charken på de här lokala affärerna då. De har så underbar god mat och sånt som du inte har testat innan. Det är ett bra tips i alla fall där nere och billigt blir det. Ja. Vi fick en riktig chock när vi handlade första gången här i Sverige. Vi handlade i Torp, i Coop där då. Ja. Halv kundvagn, 1,6. Vi skulle fylla våran villavagn lite i frys och kyl och sånt där. Och 1,6 gick det på. Där nere handlade vi knappast, nästan aldrig över 100 euro. Oftast 50-60 euro bara vi handlar en kundvagn full då. Så att det är billigt handla där nere var det. Men det är ju så. Nummer 10. Kostnad, hyrbil och mat hos Uffe och Maggis. Cirka 1200 kronor. Ja, det var de kostnader vi kom överens om ungefär. Jag hade lite koll på det och han också kanske då. Så jag frågade, är du nöjd med 120 euro eller 110 euro? Kommer inte ihåg det riktigt. Men 1200 spänn var det i alla fall då. Då delade vi på laxen och så delade vi på hyrbil och det här då. Eller vi på mat och det här med fish and chips som vi käkar, det delade vi också på. Och sen hade vi med oss mat dit ibland och ibland hade de mat då så vi delade med oss lite grann så. Vi hade till knytkalas emellanåt hade vi. Men de maträtterna som vi har delat på det var ju laxen och fish and chips då. Och sen gick vi på de här kaféerna då, det är på restaurangbesöken då. När vi var på kafé med dem på cappuccino och sånt här då. Ibland tog jag notan eller vi notan, ibland tog de notan då. Så att det var billigt där var det. Och god mat lagade de. Tack Uffe och Maggis. Tack. Kanske syns någon gång i framtiden. Ja, då har vi kommit nummer 11 då. Och det kommer lite sådana här grejer som vi har gjort på vägen då. Som små utgifter är det kan man säga. Pompeji, inträde 403 kronor. Japp, det var 18 euro per stalle, 36 euro och det blir 403 kronor. Det var inträde på Pompeji då. Och sen hade vi nummer 12 där kan också stå. Surfkort 980. Ja, 980 kronor räknar vi ihop det på i kronor då.
27,90 i månaden. Surfen ordnar vi så vi har ju 100 gigabyte på Tele2 då på routern, så har vi 50 gigabyte delat på telefon och iPad då. Så vi har 150 gigabyte surf. 100 gigabyte räcker inte långt till oss när vi laddar upp film. Ibland vissa filer kan ju vara 25 gigabyte stora, så blir det bara 4 filmer, så blir inget tv-tittande, ingenting annat då. Så att vi köpte ett surfkort i Verona gjorde vi. Och i Vodafone-butik. Det tog bra stund där inne för att den svalde inte mina kort heller, vet du, så att den fick göra omvägar och grejer. Så vi hade telefoner i bilen, fick godkänna med BankID och grejer och sånt där. Och gjorde en banköverföring där från mitt kort då på något sätt. Jag vet, han hjälpte mig där inne i alla fall då. Men det surfkortet, det var skitbra. Ja, det var det bästa vi har skaffat oss där nere. Ja, det var det. Nu har vi utlandssurf för, vad betalar vi? 300-400 i månaden för det, 100 gigabyte då va. Men det är ju värdelöst egentligen. Egentligen är det värdelöst, för 100 gigabyte räcker inte för oss att vi ska kolla för ett annat abonnemang när detta går ut efter nästa vinterresa då. Kolla efter något annat istället. Kanske inte behöver någon utlandssurftaget. Bara köpa surfkort direkt, man kommer utomlands. Alla länder har väl sånt. Ja, det borde de. Spanien och Portugal har vet jag i alla fall, och Finland har, och de har jävligt billig surf. 20 euro betalar vi i somras då för en månad och 30 dagar. 19,95 euro. Det är 230-240 kronor någonting. Så att surfkort är något som man kan skaffa sig där nere. Och ska tillägga också det här med i Vodafone-butiken va. Om du inte vill krångla med de här vägtullarna i Italien, de åker mycket där va. Skaffa telepass. Vodafone-butiken hade sådana med telepass. Det är för vägtullarna då. Då har du en transponder i bilen då. Så sätter fast där framme och så vet jag inte hur betalningen fungerar om man kopplar ett kort till den, det är det bästa. Än att ladda den. Att koppla ett kort till den är det bästa. Att det är gratis att ha, men så drar den från kortet direkt då. Så kan man bara ta det här autopass eller telepass. T står det T då, telepass då där då. Det är bara att köra rätt genom det här så går bommen och slipper man krångla med sedlar och kort och allting i de automaterna då. Så att om vi åker till Italien någon mer gång så skaffar vi nog oss ett telepass gör vi. Det är bara att lägga den i förvarar hemma i någon låda sen när man inte åker till Italien. Och så tar man med sig när man åker dit då. Vi har massa transpondrar där nere i lådorna. Gömda. Ja. Egentligen var detta allt vi hade. Vad tror ni att detta blir nu? På våra... Jag läste fel på ett ställe. Ja, du skrev... Campingställplats 11 544 ska det vara. Ja, just det. Det är en 10. Det är en 100-lapp mer. ja. Vad gick resa på Netta? Kan du läsa så många siffror? 65 352 kronor. Japp. 518 kronor dagen. Japp, jag delar med dagen. Så nu vet ni ungefär vad det kostar för 2 personer en sån resa. Våran resa då alltså. 518 kronor per dag har vi bränt. Det blir 259 va? Ja, det blir det. 259 kronor per person om jag räknat det har du gjort. 259 kronor per person och dag. Ja. Tycker inte jag så farligt dyrt. Nej. Man skulle leva också. Ja, man ska leva lite också. Ja. Vi levde lite mer på slutet där på Pompeji. Käka pizza varje dag. Så Naxos då. Vi hade haft så dåligt med restaurangbesök där va. Vi var ju Flintstad. Vi köpte hem lite mat och sånt där. Och lite cappuccino ute så där va. Men vi umgicks istället på kvällarna där i deras paviljong där inne. Och så hade vi trevligt där istället. Och så var det nära hem också hela tiden. Ja. Det var alldeles vi hade den här gången. Ja. Hoppas ni hänger med för nästa film så har vi faktiskt tänkt ta med QA. Questions and Answers. Så ställ frågor till oss, ska försöka sammanställa det. Men skynda på med frågorna för att den här filmen kommer ut på onsdag klockan 5. Fredag vill vi helst ha allting klart för vi måste göra filmen också. Det tar tid. Och vi har väldigt stressat schema framför oss just nu. Så vi måste börja med filmen på lördag redan. Så att det kan komma ut på onsdag då. Sen drar vi. Nästa film kommer Questions and Answers. Så där drar vi nog där någonting onsdag, torsdag, fredag. Drar vi redan iväg då på nästa resa. Så vi ska bara vara hemma 1,5 vecka till från nu. När ni ser den här filmen ska vi vara hemma kanske 7-9 dagar. Sen åker vi. Har det så gott så länge. Ja. Och
Och på återseende. Ja, Hej då! hej då!